Vi ska nu kika på hur man använder Rayer i JavaScript. Rayer är en teknik du kan använda dig av för att lagra flera data som på något sätt hör ihop. Om du ska lagra till exempel massa olika data och de här datan på något sätt relaterar till varandra, så kanske man vill lagra den här datan tillsammans på något sätt. Rayer är då rätt väg att gå, och vi ska titta på hur man gör för att använda sig av Rayer i JavaScript. Som sagt då, så använder vi Rayer om vi på något sätt vill lagra flera stycken element, och de här elementen kan vara av samma datatyp eller av olika datatyper. Exempelvis, säg att vi vill lagra åldrarna på 35 personer, och för att göra det här normalt sett så skulle vi behöva 35 stycken variabler för att lagra dessa 35 personer. Jag ser framför mig en kod där det står var ålder 1, var ålder 2 och så vidare. Det här blir ju tämligen ineffektivt, och det blir väldigt svårt att hålla koll på de här olika variablerna åt höger och vänster. Om vi dessutom skulle behöva skicka de här variablerna som funktionsargument, så blir det ju om än mindre behändigt. Det här är ett bra tillfälle att använda sig av Rayer istället. Om vi ska göra motsvarande med hjälp av en array, så skulle vi skapa en array på det sättet som vi ser i den här orangea rutan här. Var åldrar är lika med new array 35. Det här skapar oss ett nytt array-objekt som heter åldrar. Vi skapar en instans av array-objektet och döper denna instans till åldrar. Eftersom åldrar i det här fallet är en instans av array-objektet, så får vi på köpet alla de funktioner som kan utföras på en array. I datorn så ligger alla dessa elementen lagrade i vanlig sekventiell form, det vill säga varje element som finns i den här arrayen ligger lagrade efter varandra. Det som är att tänka på är att första positionen i en array, det man lagrar på den första platsen i en array, ligger inte på plats 1 utan på plats nummer 0. I datorvärlden räknar vi alltid med start från 0. Så tänk på att det kan bli ett litet plus minus 1 problematik vad det gäller array-hanteringen så att säga. För att komma åt de olika datamedlemmarna i en array, så använder man ett index. Ett index är en siffra som vi anger inom hårda parenteser för att berätta vilken arrayplats vi använder oss av för tillfället. Här är ett exempel på arrayer, i alla fall ett exempel där vi borde använda oss av arrayer. Låt oss säga att vi har mätt upp en del temperaturer som vi ser i den gröna rutan här. Och de här uppmätta temperaturerna vill vi på något sätt lagra undan. Det dumma sättet att göra det här på är att skapa oss 5 stycken variabler och döpa variablerna till temp A, temp B, temp C och så vidare. Det var det dåliga sättet. Det bra sättet är att använda sig av arrayer istället. I den orangea rutan så har vi då skapat en array av dessa 5 stycken temperaturer. Som vi ser så numreras temperaturerna från 0 till 4 om det är 5 stycken. Den första platsen heter ju arrayplats nummer 0, och av den anledningen så har vi då antal minus 1 som vi har den sista uppmätta temperaturen på. Vidare så kan vi även här i den orangea rutan se de här hårda parenteserna som vi använder för att komma åt de olika indexen i vår array. Jag sätter till exempel innehållet i den fjärde lagringsytan i arrayen med hjälp av temp 3 är lika med 11,4. Det här blir ju den fjärde lagringsytan på grund av att vi börjar att räkna på plats nummer 0. Att skapa arrayer i JavaScript är inte så hemskt krångligt. Faktum är att du kan skapa arrayer på flera olika sätt, och jag tänkte vi kunde titta här på de olika sätten vi kan använda oss av för att skapa en array i JavaScript. Låt oss säga att vi först och främst säger var A är lika med new array. Det du har skapat är då en ny tom array
som vi inte berättar hur många platser den innehåller, och vi berättar heller inget om hur datamedlemmarna i arrayen ser ut. Det här är inget vi behöver göra. Som vi kommer ihåg så är ju JavaScript ett väldigt dynamiskt språk vad det gäller sina inbyggda native-objekt, så vi behöver inte berätta hur stor en array är. Vi behöver heller inte berätta vad den innehåller när vi skapar den. På den mittre raden här i rutan så skapar vi oss en ny array som vi kallar för A. Den här nya arrayen innehåller 10 positioner. Vi har alltså möjlighet att kunna lagra 10 stycken saker i den här arrayen. Vi berättar vid skapandet här, som ni ser, inget om vad som finns i arrayen, men vi skapar i alla fall en ny blank array som kan lagra 10 saker. Observera att det här med 10 saker är ingenting som är hugget i sten. JavaScript är så pass dynamiskt att vi har möjligheten att kunna ta bort några platser eller lägga till några platser om vi så önskar. Om vi vill plötsligt lagra någonting på position nummer 20 i den här arrayen, så kommer arrayen automatiskt att växa att kunna lagra 20 stycken saker. I det tredje exemplet här nere så skapar vi oss en ny array som vi kallar för A. Vi initierar denna arrayen med att lagra vissa saker. Vi lagrar på position nummer 0 en 5, på position nummer 1 en 4 och så vidare. På position nummer 1, 2, 3, 4, 5. På position nummer 5 så lagrar vi en textsträng som heter testing testing. Vi ser här att vi kan lagra olika datatyper i en array i JavaScript. De första 5 positionerna är fyllda med number och den sista positionen är fylld med en sträng. Vi kan lagra olika datamedlemmar i en JavaScript-array. Om vi nu ska titta lite grann på hur vi kan hantera en array, hur vi kan sätta in uttryck och hur vi kan manipulera en array, för som vi kommer ihåg så all form av programmering går ut på att manipulera variabler. Jag börjar med att säga att var A är lika med och så en array innehållande ordet world. Jag skapar mig här en array innehållande ett element. På nästa rad säger jag var value är lika med A 0. Jag börjar att evaluera det här uttrycket från höger och ser att arrayen A på position nummer 0 är jag intresserad av att läsa ut. Eftersom vi på första raden har skapat oss en array som heter A och på dess första position, det vill säga position nummer 0, ligger ordet world lagrat. Efter andra raden så kommer alltså value att innehålla ordet world. På den tredje raden säger jag A1 är lika med 3,14. Jag tar alltså talet 3,14 och sparar undan i min array A på position nummer 1, eller rättare sagt den andra arrayplatsen. Därefter skapar jag en ny variabel som heter i och säger att i är en 2. På nästa rad säger jag A på position i ska vara en 3. Om vi benar ut det här uttrycket lite grann. I, ja, det tilldelade vi ju alldeles nyss värdet 2, så arrayen A på position 2 ska nu innehålla en 3. Nästa rad, A på position i plus 1 ska få ett värde. Om vi börjar att bena av det där lite grann så ser vi att i är en 2. I plus 1 blir alltså 3. Arrayen A på position nummer 3 ska vi alltså hantera. Det vi gör med arraypositionen 3, eller rättare sagt den fjärde lagringsytan i arrayen, är att skriva in texten hello i den där rutan. A är 2 och 2 plus 1 är 3 alltså. Och A på position 3, det vill säga den fjärde lagringsytan, där skriver vi in strängen hello. Sista raden börjar bli lite klurigare. A är en array. Arrayens position får vi genom att ta A på position i. Nu börjar vi inifrån och bearbetar det här uttrycket utåt och tittar först på i. Ja, i är ju en 2. Så det innersta uttrycket där säger arrayplats 2 på arrayen A. Arrayplats 2 i arrayen A innehåller ett värde.
Och det värdet är en 3. Om vi kommer ihåg sen tidigare så har vi då lagrat undan en 3 på den här array-positionen. Om vi går utåt ett steg så står det alltså array A på position nummer 3. Det är den positionen som vi ska hantera. A på position nummer 3 ska få ett värde och värdet den får är A på positionen 0. Position 0 i arrayen innehåller ordet world, så ordet world tilldelar vi även arrayen positions nummer 3. Så arrayens position nummer 0 och arrayens position nummer 3 innehåller alltså nu ordet world. Det är ganska mycket träning för att få kläm på såna här arrayer, så jag rekommenderar att ni tränar ordentligt på arrayen så att ni får ordning på alla olika indexar som man kan tänkas använda sig av. Och när ni ser såna här lite mer komplexare uttryck, tänk på att alltid bearbeta arrayuttrycken inifrån och ut. Gärna använda papper och penna för att skriva upp temporära värden och sånt där som vi använder oss av. Vad det gäller arrayer så finns det även någonting som brukar kallas för en sparse array. Och en sparse array är en array som inte har de här hårda kraven på sig som vi just har sett exempel på. I en sparse array så måste inte nödvändigtvis första saker man lagrar existera på position nummer 0. Faktum är att i en sparse array så kan man lägga data precis lite var som helst. Det är heller ingen nödvändighet i en sparse array att alla platser är upptagna. Så i en sparse array så skulle vi exempelvis kunna använda några enstaka positioner bara, och de positionerna som vi använder måste definitivt inte ligga i ordning. För att tillverka en sparse array så behöver man inte skriva någonting speciellt. Alla arrayer som man tillverkar är sparse om man så önskar det. Det enda man behöver göra är att placera saker och ting där man önskar att ha dem helt enkelt. Så en vanlig array kan bli sparse om vi bara önskar att den är sparse. I den orangea rutan här så har vi lite exempel. Jag börjar först med att skapa mig en ny array innehållande 5 stycken positioner och kallar den här arrayen för A. Det är ett sätt vi kan skapa en array på. Ett annat sätt vi kan skapa en array på är den andra raden där jag säger A är lika med och så 2 stycken tomma hårda parenteser. Det där skapar en ny array. Vi har inga element i den här arrayen och längden på arrayen är satt till 0. Jag kan om jag så vill göra som jag gör på tredje raden. Jag säger A på position nummer 1000 ska vara en nolla. Det som händer här är att jag placerar en nolla på arrayposition 1000 och eftersom jag nu använder arrayposition 1000 så finns det naturligtvis ytterligare positioner. Position 0 till och med 999 existerar men lagrar ingenting. Det enda som finns i den här arrayen hittar vi långt bort på arrayplats nummer 1000 och längden på den här arrayen blir alltså 1001 stycken positioner. Observera nu att de första 1000 positionerna inte innehåller något värde. Ytterligare exempel på hur vi kan skapa arrayer ser vi i den blå rutan. Jag skapar mig en array som jag kallar för A1. Den här tilldelar jag, eller när jag skapar den här arrayen så skapar jag den med 3 stycken kommatecken. Om jag använder kommatecken för att skapa en array så skapar jag en array som innehåller undefined på dessa 3 positioner. Jag har skapat en array med ett fixt antal platser, nämligen 3 stycken positioner. Jag säger inte vad som finns på dessa 3 positionerna, därför blir innehållet på positionerna undefined. På den andra raden så skapar jag en array som heter A2. Den innehåller 3 stycken positioner. När jag skapar en array på det sättet så skapar jag en array som innehåller 3 stycken nullvärden. Så jag har en array som innehåller 3 stycken nullvärden till skillnad från den första raden där jag skapar mig en array innehållande 3 stycken undefined element. Om jag sedan ska titta på den här arrayen, om jag kollar om det finns en nolla i A1 så kommer det att evalueras till sant därför att plats 0 i array A faktiskt exekverar
förlåt, den existerar. Den innehåller inget vettigt värde, den innehåller ett undefined värde, men den existerar, så det där evalueras till sant. Den andra raden däremot kollar jag om 0 existerar i A2. Det gör den inte, därför att A2 är skapad på ett sådant sätt att den innehåller nullvärden, det vill säga den innehåller inga värden. Så 0 finns inte i arrayen A2. Ett väldigt vanligt förekommande exempel med arrayer är att man ska loopa igenom en array och göra någonting med innehållet i arrayen. Ett väldigt vanligt sätt att gå igenom en array på är just med en for loop. En for loop använder vi ju om vi på förhand vet hur många positioner som finns i en array. Och normalt när man skapar en array så ger man antalet platser i arrayen vid skapandet av arrayen. På det sättet så vet vi hur många positioner arrayen innehåller. Så därför är det tämligen vanligt att man använder just en array, att man använder just en for loop för att gå igenom en array. Om vi nu har en array som vi kallar för temp som vi har lust att göra någonting med, så kommer vi åt varje position i den här arrayen med hjälp av namnet på arrayen temp och därefter hårda parenteser i. I är ju värdet som vi använder oss av i for-loopen, så vid första iterationen är i en nolla och vi hanterar element nummer 0 i arrayen vidare upp till den sista positionen som blir då position nummer 30 i arrayen, eller rättare sagt 29. Den 30:e positionen har ju nummer 29. Observera att det här med plus minus 1-problematiken blir ganska påtagligt när vi använder oss av arrayer.